Tuve, är inte abort en mänsklig rättighet? Nej, abort är ingen mänsklig rättighet. Det är ju en tragedi att vi släcker ett mänskligt liv, ett hjärta som slår. Och det kan aldrig göras ogjort. Jag vill att vi ska ha så få aborter som möjligt. Jag vill arbeta för en nollvision för aborter i Sverige där aborter inte efterfrågas. När aborter ändå utförs, när det är nöd som bryter lag, då är det någonting som måste ske lagligt och så tidigt som möjligt. Men den svenska abortlagen är den liberalaste i världen. Och det är ingenting att vara stolt över, det är ingenting att exportera till andra länder. Abort är ingen mänsklig rättighet. Rätten till liv däremot är ju faktiskt en mänsklig rättighet. I barnkonventionen i paragraf 6 så slås det fast att varje barn har en inneboende rätt till livet. Och också rätt till skydd även före födelsen. Så det är ju rent absurt att säga som Gudrun Schyman att abort skulle vara en mänsklig rättighet.